Det finns faktiskt ingen motsvarighet till det här skeppet någonstans i Östersjön än så länge, vad vi vet. Så att det är riktigt häftigt att simma runt där nere. Utanför Dalarö i Stockholms skärgård ligger ett vrak som inte liknar något annat känt vrak. Vraket, som är från 1500-talet, upptäcktes för ett par år sedan. Skeppstypen är okänd. Och i lasten finns det utan konkurrens största fyndet av svenskt järn. Så kallat Åsmundjärn. Ja, det här järnet finns ju knappt bevarat på landbacken. Man får inte ens ihop en tunna i hela Sverige. Och nu har vi hittat det här skeppet så har vi ju möjlighet att kunna göra analyser. För att vi har ju faktiskt, vad vi ser, 20 tunnor. Men vi känner att det är massor med tunnor även under sedimenten. Så att vi har det är ett helt skepp lastat med mestadels Åsmundjärn. Åsmundjärn tillverkades i Bergslagen och var en viktig exportvara. Och man tror att det kan finnas så mycket som 50 tunnor ombord. Hösten 2019 togs prover från lasten. Proverna kommer hjälpa oss förstå mer om den här tiden. Niklas Ekström är sportdykaren som upptäckte vraket. Och redan vid första dyket förstod han att det var ett speciellt vrak. Jag kom ner, landade rakt ner på vraket, möttes av stort timmer. Började simma runt lite, kände mig fram för jag såg inte särskilt bra utan lampa. Sen 5 minuter senare så började jag se ganska mycket och såg ganska snabbt ett stockankare på botten framför vraket då. Och det var liksom det första tecknet på att det här måste vara ett gammalt fartyg. Vraket var mycket riktigt gammalt, från Gustav Vasas tid. Det är en brytningstid i Sveriges historia, vilket lasten visar. För ombord finns även stångjärn, den nya tidens järn som skulle komma att ta över efter Åsmundjärn. Ett stångjärn har bärgats och marinarkeologerna tar även träprover för att säkerställa dateringen. Och i lasten har arkeologerna även hittat tunnor med ett annat, okänt innehåll. De allra flesta innehåller ju Åsmundjärn, men så finns det några tunnor som avviker till sitt innehåll. Det är någon svart grå sörja med en vit beläggning. Vi misstänker att det här kan vara tjära eller bäck. Men för att veta säkert så måste vi skicka in de här proverna på analys. Det är viktigt att ta in så mycket information om vraket som möjligt. Inte minst då det har varit utsatt för plundring. 2018 upptäckte marinarkeologerna att delar av lasten saknades. Bland annat en 3-fotsgryta. Ett sätt att dokumentera vraket är med så kallad 3D-fotogrammetri. Med en kamera tar man bilder till en digital 3D-modell. Modellen kommer att visas för allmänheten i det kommande museet Vrak, Museum of Wrecks. Man kan förflytta det arkeologiska arbetet när modellen är klar till kontoret, vilket är jäkligt fördelaktigt. Och sen är det, tycker jag, det bästa sättet egentligen för att visa folk, människor som är intresserade, hur det faktiskt ser ut på botten. De som inte kan dyka, så det är så nära dyk man kan komma. Många frågetecken kvarstår. Inte minst att klargöra vilken skeppstyp det rör sig om. Fartyget har samma mått som en kogg, men är byggt enligt nordisk tradition. Man tror att det kan röra sig om en så kallad holk, en skeppstyp som förekommer i skriftliga källor från tiden. Det finns inget jämförbart vrak som vi känner till just nu som ser ut så här och har den här sammansatta lasten och med de här dateringarna. Så att, ja, det finns mycket svar i det här fartyget som vi ska försöka ta reda på.